Och ja. Vi har tagit plats i soffan. Ja, men precis. Nu ska vi prata med en komedien och en svensk fars drottning. Och som sagt, är man från Skåne därifrån, då är man uppväxt. Det är många som är med Eva Rydberg, som har varit med hur länge som helst. Du har fyllt 75 i år. Ja. Eller du har fyllt. Jag har fyllt. Du firar 60 år som artist. Ja. Grattis i efterskott. Tack så mycket. Och tack för att du är här. Det är så roligt att träffa dig. Tack. Hur firade du din 25-årsdag? Min 75-årsdag var jag på Astrid Lindgrens värld. Åh, vad mysigt. Med hela familjen och barnbarn. Ja, det var väldigt roligt. Jag är så barnslig så jag ville göra detta. Du hade lika roligt som barnbarn. Jag hade precis lika roligt. Det var underbart. Hur känns det att fylla 75? Det känns bra. Faktiskt. Spännande. Inga problem än så länge. Jag bara knacka i ta i kroppen. Alltså, ja. Ja, men Eva, det finns ju så mycket att prata med dig om. Och jag tänkte att vi ska börja med att kika på lite av allt det som du har gjort. Okej. Gammal är jag för gammal. Jag brukar alltid säga att jag lurar min kropp med att säga att jag är bara 40. Att sätta sig ner och säga att nu är jag gammal, då blir du gammal. Utan var nyfiken, var ute bland människor så länge du orkar och håll hjärnan igång. Va? Ja, fantastiskt. Det känns att titta på det där. Jo, men man förstår att man har gjort väldigt mycket. Eller hur? Ja, men det är ett långt liv. Mm, 60 år som artist. Ja. Kunde du tro det? Nej, det kunde jag inte tro. Jag kommer ihåg när Hagge Geigert sa att när du är 40 så vill du inte jobba längre. Okej. Okay. Jag är väl bara 40 fortfarande. Jag har inte kommit hit än. Ja. Hur ofta ser du tillbaka som så här på saker man gjort? Tänker du ofta liksom mer framåt? Aldrig tillbaka nästan. Nej, jag gör inte det utan... Jag försöker leva i nuet så mycket som möjligt. Men det är klart att jag måste planera. Det måste man ju, för nästa sommar är jag redan klar vad vi ska spela. Mm. Men du är 60 år som artist. Alltså, hur har branschen förändrats enligt dig? Ja, förändras har gjort att det kommer fram fler kvinnliga komiker. Stand-up-komiker och riktiga bra komedianer som inte fanns på den tiden på något sätt. Det var liksom bara... Bara, ska jag inte säga för Birgitta Andersson, underbar. Och så lilla jag då. Jag är inte illa det heller. Det var inte så mycket konkurrens, måste jag säga. Men bättre klimat nu då för kvinnliga komiker? Ja, det är kul att de vågar, tycker jag. Ta för sig av detta som var männens territorium. Verkligen. Hur har humorn förändrats? Om den har förändrats? Ja, ibland kan den vara lite rå, tycker jag. Men det är som det är ju. Modernt, jag vet inte. Vi ska ta och titta på ett klipp till faktiskt. Okay. På årets jubileumsföreställning Fars tös på Fredriksdals teatern. Kolla här. Okay. Lilla Malin! Auf Wiedersehen! Guten Abend, guten Morgen! Vi är zwei Schwieber, er und tick, tick, tick. Ja, jag antar att ni har gallat en del på repetition och sådär. Nej, inte när vi repeterar, men när vi fick kostym och mask och gjorde det här numret så kunde vi nog inte hålla oss. Varken min dotter och jag. Ja, för det är din dotter. Är du redo att spela med sin dotter? Ja, jag spelar både med min dotter och min son och min svärson. Det är jätteroligt. Ja, men är det inte svårt? Jag tänker att jobba med familj. Nej, det är härligt. Alltså, det är en trygghet, tycker jag. Ja, jag är jättetacksam för att jag kan få göra det. Kan du svänga om mig då? Var mamma, kanske man att det är mamma på samma sätt som man var för. Men... Det är svårt, men säg inget. Det är väldigt svårt, det kan jag säga. Vi håller det hemligt. Ja. Det är du som får sista ordet i alla fall. Ja, man vet aldrig. Ja, men precis. Men det finns ju så mycket att prata om, som sagt. För du har ju också det här med sången vill man ju faktiskt prata om också, eller hur? Verkligen. En ny låt nu, det var ett tag sedan, va? Som du gjorde en låt sist. Ja, det var 30 år sedan. 30 år sedan? Ja, det är inte klokt. Och nu är det dags igen, och du har skapat en hit. Ja, jag hoppas att det blir det. Jag har ju gått runt och nynnat lite på under morgonen här. Kan vi få ta och lyssna lite på låten? Så ska det vara, jag vill ju bara
pendla ett tag. Jag vill åka upp till himlen, till mitt eget lilla mål. Och jag ska sitta där och dingla med benen, sjunga på scenen min sång. Ja, det, den är grym. Alltså, det, det känns som att hitta vad du fått för reaktion. Ja, alltså de som har hört den har... Den är väldigt känslig, va? När tårarna kommer. Va? Mm. Men för mig den är både rolig och känslig och allvarlig. Så att jag kände mycket för den här låten. Mm. Jag hade ju aldrig tänkt att jag skulle spela in den. Absolut inte i den här tiden. Hur kom det sig att du gjorde det? För jag tyckte om låten. Den gick rätt in i mitt hjärta. Men den har en djupare betydelse för den dig också? Den har det, absolut. Alltså, ja. Det hade varit bra till exempel om man kanske en månad innan kunde kolla läget om där uppe. Man vet ju aldrig, vi vet ju inte. Nej, man vet ingenting om tiden. Nej, men jag menar, jag tror liksom av alla solar och ja, alltså stjärnor och planeter och människor och djur och växter, att det bara skulle komma till av en slump. Mm. Det tror jag inte. Mm. Jag tror det finns en stor intelligens och en skapelse på något sätt. Och efter det här kanske det är ännu trevligare. Man vet aldrig. Nej. Men tänker du ofta, du jobbar ju med humor och liksom, tänker du mycket på stora saker, allvarliga saker liksom utanför? Eller är du lika sprudlande utanför som du är i jobbet? Nej, absolut inte. Jag är jättetråkig. Ja, jag är det. Det. Jo, men alltså, brukar säga så? Liksom. Jag är tråkig, jag är det bara. Men, men man, det har alltid intresserat mig, varför är jag här? Vad kan jag ge? För min uppgift är ju att roa folk. Att få dem att skratta, att glädjas. Det är viktigt för mig. Mm. Så att jag tror att vi alla har vår uppgift och gäller att hitta den. Va? Men det tror jag. Har det alltid varit skrattet då? Som du, ja, liksom, det är det viktigaste. Det är det viktigaste. Oh, jag jagar skratt. Va? Men så säger repliken så här istället. Vi kan väl säga, ja, men där kom skrattet. Viktigare än applåder, tycker jag. Mm. Och jag njuter när jag hör folk. Men det här numret som vi gör. Sällan jag har ett nummer där de skrattar och applåderar. Numret rakt igenom och sen är det som en rockkonsert efteråt, alltså de skriker. Det är härligt. Ja, men det är ljuvligt, alltså du vet, ni har haft det härligt nu, det är gott. Det är precis bara det jag vill. Mm. Ja, men då måste du känna dig väldigt nöjd med din karriär, tänker jag. Som visserligen är pågående, men jag menar att... Jag har aldrig tänkt karriär, va? Utan det är mitt jobb, det är mitt kall, va? Så tänker jag. Mm. Och du kör på hela sommaren? Jag kör på hela sommaren till den 19 augusti. Oh, och det kommer ju inte i tv det här heller, så att får ju passa men på. Men får du lite ledigt då, eller? Ja, jag får några veckor. Ja, det är bra. Jag får ta igen så lite Ja, också. För jag ska ju göra regi också med musicalen Annie i Malmö. Mm. Ja, vad spännande. Det blir jättekul. Fantastiskt. Otroligt stort av det här. Ja, men tack så jättemycket för att du kom. Så roligt, tack Eva. Ha en underbar sommar nu. Det ska jag ha. Verkligen. Och den här. Köp en sådan. Ja, det är bästa tipset. Det är den bästa. Perfekt avslutning på det här programmet. Underbart. Ha det gott. Hej då.